Scriven ec quahun, sum ha returna, ex sub et elicum in null, ex sub tu elicum fm. Sum iux subterrer bod aled medan dar med, fm, so for iog ex minus fm elicum ad, null. So har iog, for o, so har iog, ex multiplicerum ad, ex minus fm elicum ad, null. Och jag brukar göra så här att man kan göra en generell där. Det finns massor av oändliga lösningar här. Så om man kallar den för a, x, x minus 5 är lika med 0. Alltså det spelar ingen roll om du multiplicerar hur många tal som helst där. X skrev för a där. Mm. B, som vi subtraherar både led med 3. Så har vi x minus 3 och den andra är därmed 2. Och därmed 2 så har jag x minus 2. Så får jag skriver a där igen. Det spelar ingen roll. Hur många gånger ska ni multiplicera? Minus 2 är lika med 0. Okej? Okay? Då är det exempel på den här. A kan ni byta vilket tal som helst.